det sa man då. Det är mycket jobbigare än vad man tror. Får vi två papper? Öppna den. Och så hundar den. Ja. På ditt exemplar står ju en förklaring bakom. Ja. Men de två är dina. Och så får du skicka det upp den då. Ja. Bra. Ja. Kommer hunden inte att hälsa på Martin och är jätteglad i det. När han går iväg så får han bara med. Men är inte vill liksom inte jobba någonting med han. Inte engagera sig i Martin utan bara följa med. Hanteringen tyckte han var mysigt. Han visade några sådana signaler, kontakt. Svansen viftade och varit lite upp så här och så. Det var ganska trevligt. När han klämde och kände. Och leklösten, det var han ju på. Bara han fick kissa av sig så. Ja. Så var han ju på en gång. Ja. Och full fart och han ville verkligen ha den där trasan. Och då hamnade han på högsta då. När man liksom hugger och vill verkligen. Gripandet då var det lite försiktigare. Det var inte så att han högg tag i farten så. Utan han landade och den han liksom blev stilla innan han tog tag i. Och dragkampen, det var ju en jättefin dragkamp. Men i och med att han har de två tuggandet då, eller två släppar, han släpper två gånger i dragkampen så hamnar han på en sån ruta då. Det står att han tuggar, men det är ju därför då, att han tar om för många gånger. Mm. Så att, för det är inte alltid som det stämmer, med allting som står i rutan. Nej. Bakpå. Förföljandet sen då, det var ju första gången, det gjorde ju två gånger. Första gången var det förföljandet lite. Han kom igång till slut då. Han ville undersöka en del saker innan han kom igång och sprang efter. Och sen så grep han inte tag i den där inom tiden som han tar. För det är en viss tid han har på sig. Sen liksom, grep han inte slut då. Så det blir att han bara stannar och ser när du. Eller han har hand förresten, förlåt mig. Han har hand innan tiden. Så han har tagit tag i den första gången och även andra gången. Ja, vad blir det då? Det blir tre, kryss tre då, ruta tre. Ja, ja. Skillnaden, det var ju förföljandet då. Det var ju andra gången, då var det mera rakt på. Mm. Och där sprang han med full fart, målen riktat. Ja. Till det där, och sen tog han tag i det. Mm. Och aktiviteten, där har jag satt han på fyra då. För att han har det där pipandet och han har mycket för sig. Mm. Och han har någon sån här oroshöjningar då. Okay. Lite så. Han vet inte riktigt vad som ska hända för någonting. Vad han ska göra för någonting. Mm. Men det är lindrigt. Men det kommer. Det finns där. Så då hamnar han på den på fyra där. Och sen avståndsleken så där följer han ju figuranten väldigt bra. Han hade några små. Han hade två gånger som han tittade bort från Anna när hon hoppade på linjen. Men jättebra intresse. Han, det var inte så att han ville springa iväg och hade något startförsök utan han stod där och tittade på. Och inget hot hade han. Han sprang dit direkt och han sprang inte med full fart hela vägen till han utan han bromsade in så typ taxade in den här innan. Och sen gick han ju och undersökte glatt att det var en människa och så. Mm. Och sen när Anna bjöd på den här trasan så var han ju snabb och greppade tag i den och den höll han i hela vägen. Tills Anna fick bli stilla då, så släppte hon. Och det man mäter sen då samarbetet är när hon hoppar på linjen. Första det är leken då med dragkampen. Mm. Och sen andra samarbetet är ju mest när Anna försöker engagera honom då. Då är han ju med när hon är aktiv. Ja. Men när hon blir passiv och så stilla då står han där, bara där vid trasan. Mm. Och sen har vi de där överraskande sakerna, dumpen och skramlet, så på dumpen så var det att han reagerade ju lite grann, väldigt lite, men han hade han backade lite grann. Sen följde han med det, i och med att du fortsatte gick då, så följde han med, för han är väldigt, väldigt mycket för att vara kring dig innan han blir alltså, belastad. Ja. Då följer han dig överallt hela tiden, så minsta stegen nästan, du går så följer han efter. Och på skramlet såg jag ingenting alls när det gäller rädslebiten då, för det där.
Han hade inget kvarstående, varken på skramlet eller på dumpen. Han hade inga minnesbilder därifrån då. Han var snabbare på dumpen på den nyfikenheten när man kollade att de ska ju undersöka vad det är för någonting i alla fall som hände. Ja. Och då var han snabbare på dumpen. Där gick han direkt. Ja. Och på skramlet, men det var ju för att han gick iväg så långt. Ja. Så det tog ju för lång tid. Mm. Och då hamnade han i den rutan. Om han hade varit kvar, då hade gått fortare. Då hamnade han i tredje rutan. Den här på sju ben. Han var ju hälsad på mig. Ja, precis. Och det är just lite grann att om han hade blivit rädd för skramlet, där är man en sån grej. Om han hade blivit rädd för skramlet, då hade han varit kvar hos dig, tror jag. Ja. Jag bara spekulerade om det. För dumpen där vart han ju rädd. Men du, i och med att du gick fortsatt, så får vi den efter dig. Annars hade han förmodligen bara gått vidare och så. Mm. Om han inte hade blivit rädd då. Men han hade en låsning där. Mm. Och skramlet, det vart ju ingenting. Det vart liksom bara, han bara fortsatt. Ja, han sprang på. Ja, precis. Och sen fick han ju vittring på den här. Ja. Den här spöken. Jag tror han spårar faktiskt. Han kommer nog som en vacken. Ja. Och där är han en kvarstående. Och sen då, det är ju det som man ser, fast han har varit spöken nu då. Så ändå, när han fick syn på spökena, då var det ju inte så där självklart en människa. Nej. Och det är ju lite skönt att se, tycker jag. För då är ju hunden, ja men hunden handlar ju rätt på så sätt. Mm. Den ser ju det här hotet som kommer då. Och sen börjar den starta om för nytt ungefär. Det här med att han har varit och tittat till dem, det betyder ingenting. Mm. För annars hade ju kommit svans och viftningar och allting. Mm. Och han på spökena där hade han visat ingen hot då. Han hade väldigt bra koll på dem. Han släppte dem då och då. Då. Mm. Och det är där jag vill lasta honom för rädsla. Då. Mm. För att han har blickar bakåt. Och det är liksom sån här flyktstartsförsök. Det är liksom att kolla. Det är inte direkt att han är på väg att springa iväg så. Utan han kollar lite grann. När spökena kom nästan hela vägen. Mm. Då trodde jag faktiskt att han skulle hitta på någonting. För då var det mer att han försökte verkligen sån här snabbt blick och sen försökte han verkligen att titta åt något annat håll. Och sen slickas av munnen också. Och det är sådana tecken i det sammanhanget att han rädsla biten, att han tycker att det är jobbigt när han kommer. Men där är också den där biten att han är kvar hos dig. Mm. Att han, fast han blir så, man ser lite hur han tittar på spöken också. Och sen, så börjar han att vrida bak kroppshållningen kan man se på honom då. Att han, när spökena kommer mot honom och då så här och sen när han står han kvar där. Och sen, så där blir det. Vart hamnar han då säger du? Då hamnar han på trean. På 8C. Ja. Det är just det med att han har sån pass, han måste kolla liksom omgivningen. Ja. Vart han ska till vägen. Man står ju kvar vid dig. Mm. Ja. Och nyfikenheten är ju direkt då. Mm. Direkt fram och undersöker för någonting. Vad är för någonting. Och jättefin kontakt. Mm. Ja. Och leklusten här då, den är lite lugnare än förr. Det är inte en hysterisk att han vill slita tagen. Utan det är ju mer att han har alla tassarna på marken. Och springer och verkligen vill ha den. Så. Ja. Men det är jobbigt. Den startar långsamt i aktiv där eller vad blir det? Nej, det blir ju på leken här 9. 9A. Leklusten här. Mm. Så är det här. Starta snabbt leker. Aktivt. Ja, okay. Och sen det gripandet var han ju. Han tog ju närligt och lyfte upp den. Och skotten då, där han är på passiva så kollade han till vad det var för någonting två gånger. Och då hamnade han på tvåa som skotten. Då. På tvåa där. Mm. Mm. Så tar vi ut. Mm. Ja, tack mycket. Tack. Och nu fick jag fram det.